morgon och välkomna till kökets middag. Och också välkomna till kanske det mest kompletta skafferiet vi står i nu under hösten. Vi har en skog full av svamp. Vi har ett trädgårdsland fullt av olika typer av kål. Lingonen är plockade och infrysta. Och ni ska få vara med när jag gör en väldigt enkel vardagsfestlig, kan man säga, styvning med kantareller och amandinpotatis som jag tycker så mycket om. Häng med, vi börjar helt enkelt med svampen. Jag är ju lite extra förtjust i svamp och kantareller, kanske också kalljohan ligger väldigt högt på listan. Men just den här styvningen som jag gör nu, det var en ingrediens av väldigt många goda saker som jag hade med när jag tävlade i VM. Så att det ska nu kunna funka både en vardagskväll här och en festlig lördagskväll, just den här styvningen. Men den är så god till så mycket. Det som gör den här kantarellstuvningen så unik är ju såklart kantarellen, men också valnötterna. Kombon mellan kantarellerna och valnötterna som får gå ihop, blir lite lätt karamelliserade. Och sen att man stuvar upp det med lite grädde och mjölk, lite vetemjöl såklart för att få lite struktur på den. Men också det här mötet dem emellan och detta fullpotenta härliga material som valnöt faktiskt är, som är otroligt tätt på protein men också en spännvidd av alla möjliga näringsämnen. Och så i slutgiltigt är det ju sjukt gott, men kombon är grym. Nu ska det här bara få småputtra och smakerna ska förgifta sig, kantarellerna och valnötterna, löken ska göra sitt och det ska bli krämigt och gott. Det vi ska göra med potatisen som är nästan är klar här som bara småputtra, det är egentligen bara knäcka upp den lite grova bitar för sen vända upp den med den här härliga styvningen då. Under tiden så ska vi rosta lite savoykål, kanske kålens kål. Den har den här möra kärnan, precis som spetskål har, men den har också lite grönare yttre med mycket klorofyll, vilket ger den en lite, kan man säga, högre förkör egentligen i smaken och en lite lägre sötma. Jag tycker den här är underbar att jobba med i nästan alla sammanhang. Men i ugnen blir den underbar. Hörrni, då är den klar. Lite kuriosa. Den här underbara styvningen av valnötten är att den inte bara ser ut som en hjärna utan den är väldigt bra för hjärnan. Både för hjärnans minne, vilket är bra för mig. Jag har sjukt dåligt minne, men också för alla funktioner och receptet. Hittar ni på köket.se. Testa det här.